till mig och min kanal. Idag blir det ingen reaktion, utan det kommer bli en pest eller kolera, bara för omvecklings skull. Vi gärna kommentera videoförslag här nere, för att jag har lite brist på det nu. För att min nya serie som jag ska starta snart handlar ju också om reaktion, då jag ska reagera på en viss serie liksom. Så ni får gärna tipsa om något annat som inte är just reaktionsvideos, för det har blivit väldigt mycket just nu. Men nu tycker jag att vi hoppar in i videon. Kunna gå på vatten eller kunna andas under vattnet. Och jag hade så gärna velat kunna andas under vattnet. Alltså kunna gå på vattnet, det har ingen större betydelse. Alltså visst, det är ett så här coolt partytrick kanske, men det har ingen större betydelse, tycker inte jag i alla fall. Så jag tyckte det var mycket coolare att kunna andas under vattnet. Alltså fast att kunna leva som en fisk. Då kan du leva på både land och under vattnet och bara chilla. Ascoolt i alla fall. Alltid glömma dina lösenord, eller alltid glömma vad dina vänner heter. Alltså, jag tänker så här. Det är väldigt otrevligt att inte minnas namnen. Så att jag väljer att alltid glömma lösenorden. För då kan man ju faktiskt skriva upp det på telefonen eller på en lapp eller någonting. Endast kunna prata och förstå finska i ett år, eller alltid bryta på finska. Och jag hatar ju både finska och finlandssvenska, så att jag hade valt att bara prata och förstå finska under ett år, för då slipper jag det sen. Än att behöva bryta på finlandssvenska. Ja, då, alltså bryta på finska och då tala finlandssvenska resten av livet. Alltså, nej. Få 750 000 kronor eller slå din vän hårt på munnen och få 1 miljon kronor. Svårt. Hade min, alltså, det är ju fan inte värt att förlora sin bästa kompis, känner jag. Men om personen är med på detta, att jag liksom berättar att jag får 1 miljon om jag slår till det hårt på käften, annars får jag bara 750 000. Och hon liksom är okej med det, då kan jag lappa till henne. Men annars, nej, då tar jag 750 000. För det är nog inte jättestort klapp upp till 1 miljon. Det är liksom 250 000 till. Så det skulle man ju klara sig på det med. Alltid ha ett fett och otvättat hår, eller alltid ha fläckar på kläderna. Och får man använda torrschampo? Fast nej. Nej. Då tar jag fläckar på kläderna. För det behöver ju inte vara stora och mycket fläckar. Det står ju faktiskt ingenting om. Så jag hade tagit alltid ha fläckar på kläderna. Det har jag i princip. Nej, det har jag absolut inte. Men, ja. Antingen ingen dyker upp på din begravning, eller ingen dyker upp på din födelsedag. Då hade jag tagit ingen dyker upp på min födelsedag. För att födelsedag, alltså då vet jag inte om de menar en födelsedag eller alla födelsedagar i livet. Men vad fan, det är väl roligare att få några på sin begravning än på födelsedagen, känner jag i alla fall. Ja. Fan vad tragiskt då. Ja, ska jag ligga där då död i en kista eller någonting? Och nej, för fan. Jag får sjunga salme för mig själv i kistan. Och nej, men så jag väljer att ingen dyker upp på min födelsedag. Raka av dina ögonbryn, eller att dina ögonfransar ramlar av. Min fransförlängning har precis gått ur, så jag har ju typ inga egna fransar kvar, känns det som. Jag hade nog, alltså, fan, man har ingenting. Jag hade nog rakat av ögonbrynen, så får man fan måla dit dem. Än, ja, hellre det än att gå utan ögonfransar. För att de kan ju verkligen fästa ögonfransförlängning eller lösa ögonfransar på. Men du kan ju måla dit ögonbrynen, det kan du ju inte göra direkt på fransarna. Så ja, jag väljer att raka bort mina ögonbryn, de är ändå så jävla fula. Så. In på ett gym och påpeka hur svaga alla är, eller gå naken på ett spinningpass. Alltså, det där är ju bara självklart att jag hade gått in på gymmet och påpekat hur svaga alla är. Sen behöver jag inte komma tillbaka dit. Alltså, det är inte så farligt. Man kan ju skämta till och bara, fy fan vad svag du är. Liksom. Alltså, det är inget farligt, men däremot att blotta dig liksom på ett jävla spinningpass, då blir det för fan polisanmäl och grejer. Alltså, nej. Inte så sugen på det. Att du för resten av ditt liv måste äta det som någon redan har tuggat på. Eller för resten av ditt liv äta dina egna hushållssopor.
Åh, fy fan, äckligt båda två. Alltså jag har ju typ jag har någonting emot att äta på saker som andra har ätit på. Alltså jag kan ju göra det med vänner, men jag gillar inte det. Alltså grejen är, jag hade valt att ta mina hushållshoppor och sen får jag väl hitta något annat att äta än det, helt enkelt. Jag får leva, ja, jag får väl gå ut och hitta typ granbarr eller någonting och käka istället. Jag tar i alla fall det, för jag tänker inte äta mat som någon har tuggat på. Då är det typ sopor. Ja. Du alltid måste äta popcorn resten av ditt liv. Och då aldrig någonting annat. Eller att du måste bära omkring på en säck med popcorn var du än går för resten av ditt liv. Du får aldrig ställa ifrån dig påsen. Oh my god. Alltså hur stor är säcken ändå, eller påsen? Om den inte är så stor så tar jag att jag måste bära runt på påsen. Annars så tar jag att jag måste äta popcorn hela livet. Fy fan vad tråkigt alltså. Ja, det får bli så. Alltså, what to do? Du alltid måste ropa hej svej leverpastej när du ser en annan person. Eller att du alltid måste peta näsan när du sätter dig vid ett middagsbord. Man kan ju göra det lite diskret, så jag hade valt att peta näsan varje gång jag sätter vid ett middagsbord. Det är ju typ inte jätteofta någon. Sen får man väl se till att äta själv mestadels. Men ja, jag hade valt det. Moving on. Ha ett förhållande med någon du tycker är snygg men som är skitful i andras ögon. Macke! Eller ha ett förhållande med någon som du tycker är skitful men som är snygg i andras ögon. Då hade jag tagit alternativ nummer ett. Att ha ett förhållande med någon som jag tycker är snygg men som andra tycker är ful. Macke! Föra in ett tänt tomteblås i urinröret. Eller klippa av dina tår med en bultsax. Ja, tomteblåset alla dagar i veckan. Av dina bröstvåtor med en slö sax. Eller ladda upp en video på Facebook när du onanerar. Oh my god. Jag tar ladda upp en video på Facebook, sen kan jag lägga den privat. Alltså det står ingenting om det så. Ja. Döda 5 människor med kniv eller döda 10 människor med pistol. Fem människor med kniv. Då får jag inte lika starkt brott. Eller så här straff. För då är det 5 personer och inte 10 personer. Det är lite värre att döda fler än för det. Vara tvungen att använda all din sökhistorik och webbläsarhistorik utskriven som tapet i ditt sovrum. Eller vara tvungen att ha sängkläder med bilder av din mamma tryckta på. Ja, då tar jag sängkläderna med min mor. Få brain freeze varje gång du äter glass. Eller betala 10 gånger mer för varje glass du köper. Ja, brain freeze. Alltså, man får... Varje gång, då får jag det en gång per glass liksom. Det är inte jättefarligt ändå, så det tar jag. Stirra in i solen i 2 minuter eller stoppa in en brinnande tändsticka i ditt öra. Jag tar tändstickan tror jag. Alltså det är ju farligt att stirra på solen i 2 minuter. Men jag tänker att om man kör in den hårt så kommer ju den slockna. På grund av att den får inget syre. Ha en äldre farbror inlåst i din källare i ett år. Eller vara inlåst i en äldre farbrors källare i 6 månader. Fan. Jag hade tagit att han får vara hos mig. Det svenska damlandslaget i fotboll vinner VM-guld. Eller att jag hittar 100 kronor på marken. Och alltså sorry, men jag tar de här 100 spännen alla dagar i veckan. För att jag kvittar om de vinner eller inte. Alltså. Ha naglar som tänder eller ha en fruktansvärd hårig tunga. Naglar som tänder. Men det går ju inte. Ja. Man får väl ha en hårig tunga. Alltså sen får man raka den. Ja. Aldrig mer få äta frukt eller grönsaker. Eller aldrig mer få äta godis eller snacks. Då hade jag tagit aldrig mer få äta godis eller snacks. För jag har tröttnat på det fett mycket. Men ändå äter jag det. Men jag tycker inte det är jättegott längre. Vara attraktiv men få slag i ansiktet varje morgon. Eller vara oattraktiv. Alltså, vem får man slaget av, undrar jag.
Men jag tar nog att vara attraktiv. Alltså så jävla ont kan det inte vara. Men det var denna pest eller kolera. Vill ni ha fler pest eller kolera så är det bara att trycka på en tummen upp. Yeah. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Glöm heller inte att prenumerera här nere. Ni måste inte, men jag hade blivit väldigt, väldigt, väldigt glad. Men jag hoppas ni tyckte om att kolla på den här videon. Så hoppas jag att vi ses i nästa. Hejdå!